Nej men tjenare och hallå där igen då. Då kör vi upp en ny vlogg igen då. Så idag ska jag till frissan. Jag fixar håret. Jag tänkte jag skulle vänta på bussen, men klockan börjar ju bli lite för mycket för att vänta på bussen, känner jag. Så då skulle jag nog inte hinna, för jag ska vara hos frissan klockan 12. 00. Så att jag tar mig en promenad, så jag tar ju bara cirka 20-25 minuter till frisören ungefär. Jag kände, alltså jag kom på nu faktiskt att det var nästan ett år sedan jag var hos frisören och fixade det här, som jag inte riktigt blev nöjd med först när jag trodde det skulle bli rött, som det blev lite mörk lila istället. Men den här gången ska jag faktiskt försöka få det att bli mörkrött, i och med att de har ju inte det här ljusröda jag egentligen vill ha, lite synd nog. Men ja, ni får helt enkelt hänga med mig på väg ner till frisören, så häng på helt enkelt. Precis nu, strax nu. Och klockan är 11.44. Så nu ska jag bara gå in där och sitta och vänta till klockan blir 12. Om en kvart, cirka. Så får vi se om jag kan filma när jag blir... Eller får på det färget, helt enkelt. Ja, då sitter jag här och väntar då. Snygg man sitter i hörna. Inte ens en ganska försyn heller. Nu är man så. Yes, jättesnyggt verkligen. Nej, tur att jag ska fixa mitt hår sen då. Ja, då sitter jag med färg i håret här då. Rått. Visst är shit. Precis vad jag ska ha. Så har man fått en kopp choklad under tiden. Man väntar på att den här färgen ska sitta i ett tag. Skål, skål. Sen när man har skört ur den här färgen, då blir det att fixa det blonda där uppe, så att jag får med blond. Ja, då sitter man i med det blonda då. Är det nice det? Så sitter man och väntar på att det ska bli färgat. Och sen så ska man dra ut på resten av längderna. Och sen blir det att klippa lugg och lite mera med mera. Alltså klippa upp det lite mer då. Jag fick det röda jag ville ha, by the way. Och så fick jag en till kopp choklad, mums. Så det blir spännande på resultatet när allting är färdigt. Jo då, så att, men så här ser blev resultatet. Vad lyx. Äntligen, finally har jag fått... Vänta, ursäkta mig alltså. Jag klev en massa jävla gegga här. Ja, i alla fall. Finally har jag fått den där röda, mörkröda som jag faktiskt ville ha. Äntligen är jag av med den konstiga lila. Woohoo! Eller vad man säger. Ja, i alla fall. Så nu är jag på väg till Coop en sväng. Ska jag bara handla lite små grejer. Sen ska jag på väg hemåt. Så får vi se om jag filmar med då. Men ses så länge. Eller hörs. Ja, men då har jag kommit hem för en halvtimme sen. Kanske ungefär något sånt. Jag var tvungen att fixa lite här hemma innan jag fortsatte att filma här helt enkelt. Men i alla fall, som sagt, ni ser ju mer här av mitt resultat av mitt hår. Äntligen, som jag sa tidigare, det här röda ser absolut inte lila ut längre. Och jag är så jäkla supernöjd. Så ni ser ju själva här. Väldigt rött, och det är precis det röda som jag ville ha. Mwah! Så bra alltså. Och men i alla fall, jag ska väl ta och avsluta det här, för att efter den här videon så kommer jag göra ytterligare ännu en video om någonting annat som jag kommer sitta och greja med ikväll. Och den videon kommer komma upp imorgon klockan 8 eller 9, någonstans där emellan ungefär.
Så att jag har så himla mycket idéer och sådär som jag vill börja spela in nu känner jag. För ett tag sedan då laddade jag upp kanske varannan vecka, sen blev det en gång i veckan. Och sen nu närmare har det blivit nästan 2 gånger i veckan, så att nu känner jag liksom att jag måste komma igång lite mer. Och nu när jag känner att jag har lite mer idéer så ja, hoppas jag att det blir i alla fall 2 gånger i veckan framöver. Det beror på hur ofta jag har idéerna framme och hur ofta jag kommer på att filma dem helt enkelt. Men. Som sagt, jag ska ta avslut det här och jag hoppas att ni har gillat min nya look här med min lugg som jag klippte till. Och så klippte jag topparna lite också by the way. Och i alla fall, tumma gärna upp videon vad ni tyckte om min frisyr och skriv gärna kommentar också vad ni tyckte om, ifall ni tyckte att det blev nice eller ja, ni får lägga en egen kommentar på vad ni helt enkelt tyckte. Och är du ny på kanalen så glöm inte att prenumerera och glöm inte att trycka på plingklockan i hörnet som vanligt så att ni får en påminnelse till nästa gång jag laddar upp så att ni inte missar någonting intressant om eller sådär helt enkelt. Men, då avslutar jag min härliga video här så ses vi i nästa video helt enkelt. Tjaba!